Det är inte bara någon slags vag princip som man kan hänvisa till att det där är försiktighets, utan det är både en vetenskaplig princip, en juridisk princip och en etisk princip som handlar om hur man ska fatta beslut under osäkerhet. Alltså beslutsfattande under osäkra omständigheter, när vi inte vet. Och ibland säger man att vi vet, till exempel när det gäller det här viruset, så vet man inte så mycket. Nu har man börjat lära sig mer. Men egentligen är det lättare att fatta beslut när man vet väldigt lite. För då ska man förhålla sig till försiktighetsprincipen. Vi har uttryck som det är bättre att ta det säkra före det osäkra. På engelska har man better safe than sorry. Så vi har det här i oss, evolutionärt nerärvt. Varenda förälder vet vad försiktighetsprincipen handlar om. Om man ser några barn som leker vid en stor väg där det kör massa lastbilar, så kastar man inte dit en boll och säger ni kan leka där. Utan då vet man att okej, här försiktighetsprincipen, det är bättre att de flyttar sig därifrån. Och försiktighetsprincipen, den har egentligen två delar. Man ska försöka förutse risker innan de inträffar. Ser man barn som leker vid en stor väg, det här ser inte så bra ut. Jag ska förutse innan det händer någonting, så flyttar vi på de här barnen. Va? Så förutse en risk. Och det är en beslutsfattares uppgift att göra det. Och det betyder egentligen att bevisbördan kastas om. Istället för att säga att vi kan inte bevisa att någonting kommer att hända om barnen leker vid den här vägen. Nej, men bevisbördan kastas om. Det finns en annan implikation av det, och det innebär att man ska besluta om åtgärder som är proportionerliga i enlighet med den här risken. Va? Åtgärder som inte är alltför dyra, åtgärder som är genomförbara. Och det är lätt att flytta barnen från vägen och säga att ni får leka någon annanstans. Alla tar risker ibland. Va? En del tar mer risker än andra. Och när det gäller den individuella risken så har man möjlighet att göra det. Va? En del säger att nu är det storm. Ska jag då ge mig ut och fiska i den där rostiga båten? Det är en risk som man kan ta om sig själv. Men man har inte rätten etiskt att ta den risken för någon annan som beslutsfattare. Och därför är det en etisk princip. Va? Och därmed blir det också en juridisk princip. Man har ett ansvar för de som man fattar beslut för. Rent konkret så har vi hela tiden försiktighetsprincipen när det gäller till exempel inom medicin. Att introducera nya läkemedel eller vaccin. Vaccin ska ha gått igenom det som kallas för fas 3-prövning. Va? Man tar inte bara och ger ett läkemedel utan att ha testat det. Och samma sak när det gäller inom miljön. Det är ofta inom miljö och medicin som man pratar om försiktighetsprincipen. Att har man en massa tunnor med något kemiskt ämne, så får man inte bara dumpa dem ute på ett fält eller bredvid en skolgård eller någonting sånt där. Bevisbördan är omkastad. Det är inte så att man ska bevisa att det kemiska ämnet i de här tunnorna kan vara farligt för om det ligger för nära en skolgård, utan det är upp till dem som ska lämna dem att bevisa att de inte är farliga. Så det är en omkastad bevisbörda. Och det innebär i förhållande till medicin, om man har det som kallas för evidensbaserad medicin, så här är det en omkastad bevisbörda. Ibland så gör vi sådana här liknelser som att säga att det är bättre om man går i skogen att missta en sten för att vara en björn och springa, än att missta en björn för att vara en sten och inte springa. Det är bättre att tro att stenen är en björn 20 gånger och springa de 20 gångerna, än att inte göra det den gången som det faktiskt är en björn. Och det är på det sättet vi har överlevt också, att ta det försiktiga för det, ta det säkra för det osäkra.